Vi har här nu en sån där David Brown 990 som jag har fått ett läckage på när jag plogar. Och jag har hittat nu nog något läckage som skulle kunna vara orsaken till det. För jag har varit tidigare så har jag haft någon som har lagat extra uttag här för några andra grejer. Är det här som ser ut som en skolek nu? Och jag ska försöka ta bort den nu så får vi se då. Man går att få hitta orsak till det. Det ser ut som det skulle vara lite hemgjort men att jag vet inte. Det ser inte original ut i alla fall. Men vi ska se vad det blir till. Måste ta upp så får vi se. Men nu har jag fått bort det här skruva i alla fall och fick upp och lyfta här. Det är några oringar som läcker men det såg nästan ut som det skulle kunna vara någon bolt som har gängorna har låst så att det spänner åt det. Så läcker det säkert via några oringar men jag måste ta bort den där slutningen så det är lite bättre åt. Det här är som till ett sånt där extra uttag med två funktioner som kommer hit så då far jag ut till de här två slangarna som kommer hit så två funktioner. Jag ska försöka. Jag skulle ta bort de här slangarna nog förrän jag skruvar upp det locket men nej, jag var så intresserad till att se vad det var för fel så får man nog upp det och sakta mak. Så nära hyttaken också, eller hyttbottnen så att det är det samma om man tar det så blir det invecklat. Nu fick jag bort den där övre platton där och bort den där slanganslutningarna. Men då ser vi nu det här på det här att det är som nog en orsak som jag tror att det är nu hur båda oringarna farit. Men jag tror att orsaken är just det att en av de här långa bultarna de här som har gängorna farit ur den ena sidan för han var inte så hårt åtdragen så jag ska ha räckt till och jag tror att det har blivit reparerat förut i och med att det är som det gammaldagsens tumsgäng och som är med bultskalla som har lite sån där fyrkantig skalla så man försöker sagt längre boltar och men nu har vi nog dragit upp det sista utav gängor då så jag hamnar nog till försök få på något vis annat vis de här anslutningarna. Det här tilläggsutrustningen så tänkte jag nog att jag ska ta ju bort och nog men att för de är inte någon nytta av dem i princip när den här traktorn används inte mer till sådana saker. Men jag tänkte också lite här att om jag ska ha funnit gängor i det här så skulle jag kunna satt som det pluggar direkt utan oring. För att jag tror så är det nu åtminstone original. Så
Jeg må undersøke det litt. Denne bulten var som at jeg tykte at han var løs, men at jeg vet ikke, han sier lang eller lengre ut nå enn hva han skulle kunne være. Men gjengene er ganske bra. Men jeg vet ikke heller, da sier jeg på det her locket, så ser det også ut som jeg skulle hemgjort. Spåren för oringar, så kanske nu också är lite mindre precision i, men att i alla fall så vet jag inte riktigt hur jag ska lösa det här. Det här nu som BSB och gick gängor i det här, så är det som lite ett och varje, men det är ju säkerligen uttag för tryck och retur. Men jag ska se nu om jag ska gå till för prova med en ny bult om jag går så. Den här ena så har ju faktiskt gått av lomen, att jag hade putsat de där spåren så jag ska se om jag hittar några o-ringar. Så det var 1,5 milli tjockare. Nu hittar jag nog någon orsak till det här, tycker jag, för att den här anläggningsytan på de här o-ringarna så kommer riktigt i kanten på den öppningen, och precis som den övre biten som skulle vara för långt bakåt, så jag lämnar så lite tätningsyta, så är det nog som väldigt stor möjlighet att det just börjar läcka. Men att jag skulle måste lägga hålen av långt då och ta av den klossen lite kanske, så det kanske kunde vara en möjlighet. Men det måste nog vara efterlagarna det här hemlaga, för det kan inte se ut på det här viset annars. Jag måste se nu lite vad jag hittade i mitt lager. Det ska vara 2 millis, men det finns inte på 2 millis i det här inte. Det är bara grövre. Nu ska vi se. Men vi ska se vad den här ser då. Som det små serier. Nå, det förstås finns en möjlighet att man ska kunna vara med något. Jag måste nästan, jag tror nog är det 2 millis. Jag ska ha 2 millis, jag måste se på det. När 2 gånger 20 så var nog för grov. Det ska nog måste vara 22 och kanske möjligtvis 1,5 eller 2 millis. Men ska man nu hitta 2 millis så ska jag kanske kunna gå till. Jag måste se lite ännu i den här. Här har vi nog som 22 gånger 2. Jag måste se, det är faktiskt kanske skulle kunna vara en möjlighet.
Vi skal se nu, boys. Precis som 22 skulle vara så stor, kanske det på grund av diametern som, eller på grund av tjockleken som, det kan nog hända, jag var 20, men då skulle jag gärna kunna vara som var 20 då, hur är det då? Vi ska se den här. Jag tror nog de här får bli bra nu. Vi tar de här, sa polisen. Så får vi se vad det blir. Det kan nog hända att jag ska hitta 1,5 också nu. Jag vet inte, jag tror nog att det finns inte nu. Ja, det är väl samma det som... Det skulle jag kunna vara då. Men det är ju inte stämmer ju inte. Det kan ju inte vara 3 millis. Jag ska se lite. Vad det säger. Om jag har den. Ja, det är sånt där riktigt små. Just. Men det här då är nog förstås. Det skulle kunna vara 1,5. Men jag tror nog jag har inte. Jag vet inte, jag faktiskt tittar nog, jag kan han va? 1,5, men jag ska se den här, vad den här säger. Om jag får han mätt med kamera i handen. Två. Då ska vi se den här. Jag får bort den mer. Jag måste ta en ny diameter ifrån, som är lika invecklat i folk på sånt. Vi ska se nu det här, kan nog en är samma. Ja, är nog samma. Så inte har jag något annat nu då till alternativ, jag tar det där. Det ser faktiskt ut som att det ska vara riktigt bra tur. Jag sitter nu inte för. Nu ser det då. Det lyfter åtminstone bra nu. Lite mer om den här traktorn. Den här traktorn har ju också nog haft en sån där skogskran på sig, som att det kan vara därför också som jag blivit tillagad det där extra uttaget. Men att även nuvarande frus från hennes tidigare man som avled, så de hade jordbruk och därför så känner jag inte egentligen till den här så bra inte, men den är en sån där liten behändig traktor nu, så på det viset så är det bra till något som är god att ha med och sånt där. Men
Den här Daviden så hade jag nog i förra året så hade jag någon problem med topplockspackningen och det här. Men annars är som varit en bra traktor som tar lite bränsle tag och det här. Men startande förstås då är lite så det mindre bra, men i alla fall det är enda målet som man använder den här. Den har blivit använt som jordbrukstraktor, så det kan också finnas en möjlighet att det har varit någon sorts slaghacka och något slag som fordrar den och sånt hydrauliskt uttag. Men i alla fall så hittar jag en fel nu och jag började hålla det.